Hur sätter man, och så sätter man igång? Mm. Och så lyser konstant. Och så filmar jag. Vadå bevismaterial? Vadå? Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Jag vill inte vara med på film. Nej, men vad helvete säger jag? Du, det är inte bra att äta den här jävla... Okej. Så nu får du filma. Mm, nej, men jag ska inte äta den här. Ska vi ha något grej? Ska vi ta den här kartongen? Tyst! Seppe! Var det en hund? Ja, stäng luckan. Stäng. Kan vi ta den här? Stäng! Nej, inte kartongen. Nej, inte mer. Nej, John! Nej, nej! John! Nej, John! Inte här. Jag skit jätteofta. Nej. Så hittar den. Men stanna du där för fan. Alltså skynda nu Elliot och så. Seppe. Jag tänker att jag ska springa tillbaka hela tiden. Den kan inte vara här uppe. Men jag ska inte fota. Så något gör då? Tänk på Elliot att inte sluta filma, okej? Noll. Jag sitter här. Du, stör inte pappa när han ska smälla. Han är redan stor, det ser du. Ja, han är med dig för mycket. Så. Spring. Nej, nej, nej. Han går med kondisar. Ja! Fortsätt. Den lilla. Vilken är det? Det är den stora. Det är White den som... Devil. Va? White Devil. Oh, come on, please.